Först så måste vi konstatera att det är fler människor på flykt idag än sedan andra världskriget. Det finns väldigt många barn och vuxna som behöver hjälp. De flyr undan terror och krig. Att då tala om att vi ska stänga Fort Europa och säga att det löser alla problem, det om något är naivt. Nu behöver vi ju samarbeta mer än någonsin. Vi behöver visa anständighet. Och om vi blir fler länder som faktiskt tar ansvar, då kan vi också däremot stänga massgraven Medelhavet. Thomas Tobé, hon anklagar dig för att vara naiv. Men alltså, med all respekt, alltså dagens invandringspolitik, det är den som leder till att rätten att söka asyl i Europa, det avgörs i grunden av människosmugglare. Det är dagens invandringspolitik som gör att det är lättare för en IS-terrorist att kunna komma till Europa och söka asyl än vad är för de kvinnor som är slavar hos IS-terrorister. Det är något helt fundamentalt fel med invandringspolitiken som jag menar måste förändras. Jag tycker att vi ska kunna erbjuda skydd till människor som har asylskäl. Och det ska vi hitta en rimlig fördelning på i Europa. Men vi kan inte låta oss låsas av ett antal enskilda länder. Där håller jag faktiskt med Malin Björk i just den delen. Men vi kan inte heller inte se att vi har väldigt många människor som kommer till Europa som saknar asylskäl. De lever idag i skuggsamhällen i Sverige och i andra länder i Europa. Här menar jag att man måste bestämma sig. Ska vi ha en invandringspolitik som bygger på att ge skydd till de människor som har asylskäl? Eller ska vi fortsätta med en invandringspolitik som späder på mer av människosmuggling och som dessutom gör att vi inte hanterar den stora ekonomiska migrationen som kommer till Europa?